Hej och välkommen till kväll med Ulf Ekman. I kväll så ska vi samtala med några unga teologer. Det är Joel Halldorf, David Nyström och Henrik Engholm. Du kommer att höra musik med Samuel Hector. Vi kommer att tala en del om Europakonferensen, alltid be för böneämnen. Och som alltid så har vi med oss Trio Sandberg. Ja, du är välkommen hit ikväll. Det är alltid underbart att sitta och samtala med dig på det här sättet. Jag hoppas att du kommer få en härlig kväll tillsammans med oss. Det blir ett väldigt intressant program. Och du ska inte låta dig försäkras av ordet teolog, för jag tror att du kommer att verkligen uppskatta det du kommer att höra här ikväll. Om du precis slagit på, du kanske känner att jag vill ha förbön, jag vill verkligen att Jesus ska röra vid mig, så ring in just nu med en gång. Du kan ringa till våran telefonslut. Den är öppen mellan klockan 9 och 11. Eller du kan ringa telefonsvararen, den finns ju hela dygnet naturligtvis. Och vi tar alla bönämnen och vi tar dem på allvar och vi ber för dem. Det är telefon 018 489 80 08. 018 489 80 08. Vi har ju haft en härlig termin, vi har haft många härliga program. Och nu är vi inne i sommaren, under sommaren så gör vi ett litet uppehåll och sen så kommer vi tillbaka igen. Men vi har mycket som händer under sommaren och en sak som händer, det är ju Europakonferensen. Och vi är väldigt, väldigt glada för den. Men vi är också väldigt glada för allting som har skett nu under den här våren. Så mycket som har blivit berörd, så många människor som har blivit berörda. Jesus har verkligen på många olika sätt varit i framkant i Sverige och vi är väldigt glada för det. Men som sagt, i sommar nu så har vi vår stora Europakonferens. Många internationella talare och människor som kommer från hela världen faktiskt. Och du är som sagt väldigt välkommen dit. Du ska få se ett litet inslag. Titta på det här ska du se. I slutet av juli så fylls denna kyrksal med tusentals människor. Då har vi Europakonferensen som är sommarens höjdpunkt, jag tror hela årets höjdpunkt. Och det kommer också talare till oss från stora delar av världen. Välkommen till Europakonferensen. Hello there. Pastor Jack Hayford here, so anticipative of the conference in Europe this year. I deeply believe that in the unique nature of our times, every one of us needs something that I want to parallel with the encounter John had with Jesus on Patmos. Seeing Jesus is what the future has to do with. Understanding him, grasping his heart for us, and our heart being illumined to see him. Join me, I'm anticipating this time together to see Jesus afresh. Hi. My name is Suzette Houghton of Voice in the City Ministries, and I'd like to share with you about a conference that's coming up that's going to change your life. And I would like to invite you right away to be part of that conference. When I got the invitation from Pastor Ulf Ekman to preach at his summer conference, I was extremely excited. You know, there are certain ministries that are just different. Some is like a warship, others is like a passenger ship, others is like a fast fishing boat, others are different. But this is, I believe, an icebreaker. Something that will change your life. Something that will break the ice in your life. Something that will bring you to the fire of God, the passion of God, and the change in your life. I would like to invite you to be part of it. I personally are going to be there, and it's a privilege to be a speaker. I hope to see you there. God bless you. Hello, I'm Evangelist Reinhard Bonnke, and I want to tell you that I am very much looking forward to the conference in Uppsala, Sweden. I believe we are going to see the glory of God, and I would love to see you there as well. God bless you till then. För en stund sedan så såg du inslaget om sommarens Europakonferens. Och det är alltid så väldigt speciellt att ha denna konferens som vi ju nu har haft under ett antal år. Och som sagt, du är väldigt, väldigt välkommen att komma upp under sommarens sista vecka.
veckan i juli har vi våran stora Europakonferens. Jag minns när vi började med konferenserna, Herren talade till oss väldigt tydligt för många år sedan. Och man kan säga att hela Livets ord startade faktiskt i ett antal konferenser. Det var några små pastorskonferenser på Fridhem där jag nu bor faktiskt i Storvreta. Sen så Södra Vätterbygden och sen på Öland på Löttorp var en väldigt stark konferens 1983. Och sen så när vi rullade igång så var det ett antal konferenser. Det var en nyårskonferens som vi började 82-83 och sen så 1984 hade vi en stor konferens i Fyrishallen i Uppsala. Som sen gick över 1985 till Gränby ishall och så småningom över i det vi har här idag. Så vi har haft konferenser här under många år och som sagt under en viss tid också ett tält, ett fantastiskt tält. Så att det finns väldigt många minnen när det gäller detta, hur faktiskt Gud använder konferenser. Jag är sedan grundläggande inte konferenskristen. Jag är en predikant som är ganska självgående. Jag älskar att vara hemma, jag älskar att vara ensam med Gud. Jag tycker om att sitta och läsa Bibeln. Jag älskar att be, kan ta mycket tid att be. Men det finns ändå någonting som är en höjdare. Det är att få komma till en konferens som lyfter oss tillsammans inför Herrens tron. Det är något väldigt speciellt. Klart tilltal från himlen genom förkunnare. Lovsång som lyfter taket och lyfter själen och drar oss samman på ett alldeles speciellt sätt. Så att ibland så använder ju vi det här uttrycket att jag vill minsann inte vara en konferenskristen och det förstår jag ju och håller med om. Men det finns någonting väldigt speciellt och man kan se det i Gamla testamentet också när Israels folk drar upp 3 gånger per år. De lämnar faktiskt gränserna. Du kan tänka dig Herrens tilltal till Israel. Där i centrum av landet, i Jerusalem, så ska templet stå. Och templet, dit ska folket gå för att tillbe och prisa och lova den levande guden. Och 3 gånger per år, egentligen är det 7 stora högtider, men de är kopplade vid 3 olika tillfällen. Så ska folket lämna sina hem, sina hus. Soldaterna lämnar gränsen, bevakar den inte längre och alla går upp till Jerusalem. Det fanns inte ett annat folk i världen som gjorde detta eller vågade göra detta. För vad skulle hända om all militär, all gränsbevakning upphör? Vilken fiende som helst skulle kunna komma och ta landet. Så därför att gå upp till Jerusalem och hålla högtid inför Herrens ansikte, det var något väldigt, väldigt speciellt. Och det här var någonting som Herren bjöd, som Herren befallde, kommenderade Israels folk att göra. Därför att de var ett helgat folk, de var ett folk som tillbad honom, de var folk som levde för honom. De var det vi kallar för det allmänna prästadömet. Hela folket var ett prästerligt folk. Och vi har ärvt det här i det nya förbundet på ett bättre sätt, med bättre medlare, bättre förbund tillsammans med Herren, djupare relation genom Jesus Kristus. Och i det här så har vi precis samma sak. På ett tillfälle så säger Paulus så här, han säger att vi ska hålla högtid. Inte med elakhetens surdeg, ondskans surdeg, utan vi ska hålla högtid med det osyrade brödet, det vill säga med vänlighet, med kärlek inför Herren. Vi ska komma samman och fira Herrens påsk. Påsken var ju den viktigaste av de stora högtiderna. Men så har du också pingsten och så har du lövhyddohögtiden. Och kring de här 3 tillfällena som i sig själv har då 7 olika högtider så skulle folket alltså lämna allt vad de hade och så drar de upp till Jerusalem. De offrar, de prisar Gud, de lovar Herren och så umgås de med varandra och har en fest utan dess like. Det fanns ingen annan nation i världen som gjorde detta eller som hade den relationen till den levande guden. Och det är faktiskt likadant med oss. Så när vi har konferenser så är det inte, har vi inte det bara för vår egen skull. Vi gör inte det bara för att det är lite kul att hitta på en konferens, utan vi känner ett tilltal från Herren. Det är dags att dra upp inför hans ansikte. Det är dags att lyssna på vad han har att säga. Det är lätt att begrava sig i aktiviteter eller ge allting till relationer om man har gemenskap och man har det mysigt. Men det finns ett tilltal, tror jag, till Guds folk regelbundet varje år att dra upp och tillsammans kollektivt
prisa honom och höra vad han har att säga. Det finns många konferenser i Sverige, många härliga konferenser, men en av dem är Europakonferensen. Och det är en sån nåd att vi som församling här i Uppsala har fått bära denna konferensen och vara värd för den här konferensen under nu ganska många år. Och tusentals och åter tusentals människor har kommit för att möta den levande Guden, och det är vad vi önskar att du också ska göra. Vi har under årens lopp haft förkunnare från väldigt många länder, från alla kontinenter. Vi har haft besökare från alla kontinenter. Vi kommer samman inte bara från olika delar av landet utan faktiskt från olika delar av världen. Och det är något så speciellt att träffa människor som kanske här för första gången, kanske har rest i 2-3 veckor bara för att komma hit och sitter för att bara höra vad Herren vill säga till dem, och där de har en förväntan på att han ska göra någonting i deras liv. Det här skapar någonting underbart. Det bygger upp Kristi kropp. Det ger oss någonting som är alldeles unikt. Jag måste säga det under alla år, och det är många år nu som jag har fått vara med i Europakonferensen, så måste jag säga att den blir bara mer och mer förunderlig. Det är märkligt hur Herren rör vid människor, och det är fantastiskt vad han kan göra. Och du är som sagt väldigt välkommen att komma. Var du än kommer ifrån, det finns en bostad, det finns en plats du kan vara. Du kan träffa vänner och framförallt kan du möta den levande Guden. Så vi tackar Gud för alla härliga talare. Och de kommer, och det är en bonus för oss, och de ger oss Guds ord. Men det viktigaste är faktiskt att möta den levande Guden själv. Vi har ju nästan i varje program, eller i varje program ska jag säga, musikinslag av många olika slag. Vi har haft mycket lovsångare som har varit med oss under de här programmen. Och idag så har vi med oss musikpastorn ifrån Philadelphia, Stockholm, Samuel Hector. Välkommen hit, Samuel. Tack så mycket. Du har hållit på med musik länge, eller hur? Ja, alltså det är, jag hör ju till de här som har fått det med modersmjölken på något sätt. Kan du berätta lite hur det gick till? Alltså min mamma och pappa har ju alltid hållit på hemma, framförallt min mamma. Och hon har ju coachat upp mig i den lilla pingstkyrkan jag växte upp. Så att jag ledde min första barnkör ledde jag när jag var 11, och min första ungdomskör när jag var 13. Och då började jag parallellt leda det som kallas för sångarna. Så jag ledde min mor och min mormor i en tregenerationers kör i Kungsbacka där jag växte upp. Så är det sant? Ja, jag är intryckt tidigt i musikledande. Vad härligt. Ja. Och musik är ditt liv på ett sätt då? Nu jobbar du som musikpastor och... Ja, det kan man väl säga. Musik är väl i alla fall ett av de starka redskap som jag har fått i min hand. Mm. Sen tänker jag nog kanske att det inte är mitt liv, men det är någonting som ändå går igenom i allting jag gör på något sätt. Nu leder du musiklivet i Philadelphia. Hur känns det att ha kommit dit? Det är ändå en ganska häftig resa. Mm. Så det är alltid spännande att få kliva in i en sån... Philadelphia har funnits i 100 år. Mm. Att kliva in i en sån miljö, flera olika pastorer, föreståndare, och så vara med och göra förändringsprocesser, det är ju spännande. Mm. Musik är också en sån sak som den signalerar alltid tydligt förändring. Så det har varit och är en väldigt spännande resa. Men jag tycker det går väldigt bra. Vad ligger närmast när det gäller musik för dig? Jag menar, du är kristen, du är förkunnare, du vill att Jesus ska bli proklamerad i Sverige och över hela världen. Så när det gäller musiken, vad är det som ligger närmast för dig? Jag tror nog att jag har i min kropp den afroamerikanska gospelmusiken väldigt långt. Ja, men det är så. Det är någonting med kombinationen av att man både kan rikta sång och lovsång och bön uppåt till Gud, och parallellt med det hela tiden växla mellan att det är roligt att man möter människor runt omkring. Så det blir både vågrätt och lodrätt väldigt snabbt upp och ner framåt på hela tiden. För mig är det liksom ett kanonuttryck, tycker jag. När du är hemma och kopplar av, vad lyssnar du på då? Ingenting. det är ganska vanligt alltså. Ja. Får man nog eller hur är det? Jag går ju inte hem och lyssnar på en predikant och säger det första jag gör. Jag vet inte vad det beror. Det är att man kanske inte hinner. Man har familj och hur mycket som ska hända, så blir det inte så mycket lyssnat faktiskt. Sen, ju äldre man blir, ju mindre intressant musik tycker man det kommer. Man blir inte lika fascinerad lika snabbt. Men jag kan längta tillbaka till pojkrummet, LP-skivan, sätta på förstången, lägga mig i sängen och bara lyssna. Men det händer ju väldigt sällan. Går du så långt tillbaka som till LP-skivorna alltså? Jag har nog lyssnat med glädje efter det också. Nej, men det är klart att det är roligt med musik, men det blir inte så mycket. Härligt, då ska vi få höra Samuel Hector. Thank you.
to the point where it don't matter. I can say I come this far with my piano, pure dumb luck. That's not to say I know it all, 'cause every time I get too high upon my horse I fall. I got something lifting me up, something holding me down, something to give me wings and keep my feet on the ground. I got all I need. I got Jesus and gravity. Well, I'm as bad as anyone, taking all these blessings in my life for granted one by one. When I start to thinking it's all me, then something comes along and knocks me right up off my feet. I got something lifting me up, something is holding me down, something to give me wings and om teologi behövs idag. Vi ska tala lite om detta. För en del kristna så är den väldigt skepsis. Alltså, är detta nödvändigt? Vi har ju Bibeln, räcker inte det? Och det finns mycket att säga om det här och det är mycket som händer idag. Vi ska tala med tre teologer som vi har med oss här idag. Dels är det Henrik Engholm som har en master ifrån Durham i England. Sen så har vi också David Nyström som håller på att doktorera i kyrkohistoria i Cambridge, också i England. Och så har vi Joel Halldorf som doktorand här i Uppsala. Så ni är väldigt välkomna, alla tre. Väldigt kul att ha er här. Det här är ju tungt ord, va? Teologi. Och för en del så är det väldigt tungt, väldigt främmande. Och man är väldigt skeptisk, inte minst i väckelserörelser. Behövs det här egentligen? Vi har ju Bibeln. Absolut. Jag naturligtvis tror jag att det behövs. Och jag tror att det, som med allting annat, att man kan göra saker bra eller mindre bra eller bäst. Och teologi handlar väl egentligen om att fördjupa sig i saker som är relaterade till Bibeln eller relaterade till skapelsen på olika sätt. Och att verkligen gräva ner sig i det. Och ju bättre man gör saker, desto bättre blir resultatet. Mm. Vad säger du, David? Ja, nej, men jag håller med. Jag menar, teologi, ordet betyder ju egentligen läran om Gud. Och man kan ju säga att det är, som disciplin så handlar det om läran också om vad människor tycker och har tänkt om Gud. Så en slags systematisk reflektion, ja, över uppenbarelsen. Precis. Eller? Och teologi, men studiet av teologi, det är ju en form av interaktion med hela Kristi kropp genom historien, kan man säga.
man studerar, eller teologer, vad de har sagt, och genom kyrkohistorien. Och så det är ju en form av en dialog då, som man för med hela Kristi kropp, med kyrkan genom tiderna, kan man säga. Att man breddar sig och ser vad människor har uppfattat och tänkt, inte bara i min tid. Ja. Precis. Varför finns det andra, inte minst i frikyrkligheten, någon negativa hållning gentemot teologi? För då måste man nästan säga att det finns ganska permanentat faktiskt. Mm. Vad säger du, Joel? Nej, men alltså, väckelserörelserna bär ju liksom från sitt ursprung, är ju en reaktion emot en alltför torr och tråkig och knastertorr förhållningssätt till en kristna tro, alltför läromässig. Alltså för att göra en kort historielektion. Är det verkligen det, eller är det mer att det, alltså man upplever det här som otro helt enkelt, eller att de tror inte på det här, de tycker inte om det jag tycker om när jag läser Bibeln. Mm. Är det inte den reaktionen som kommer? Ja, men den reaktionen kan ha kommit, alltså den här reaktionen har ju förändrats lite under åren, men första reaktionen är att det här är inte... Tro är inte bara tänkande, det är det växelns språk säger. Mm. Tro är liv, och vi måste leva, det är passion, det är kärlek. Mm. Och det är där man upplever att det blir en konflikt mellan lära och liv. Och när eller känsla och förnuft då? Ja, eller? Och när växelsfolket måste välja, då väljer de känsla, då väljer de liv. Mm. Men problemet är att man sätter upp sig i situationen att man känner att man måste välja mellan det ena eller det andra. Och vad du säger är att man behöver inte välja. Nej. Man måste, alltså för att teologi ska kunna vara sann teologi så måste det ju involvera liv. Teologi är ju en reflektion över det kristna livet och det vi gör som kristna, så att säga. Det är ytterst en reflektion över tillbedjan, skulle jag säga. Och den är viktig för att människor hela tiden har en tendens, vi människor har en tendens att hela tiden tillbe oss själva. Vi har en vilja att tillbe, vi ska rikta den här tillbedjan till Gud. Men hela tiden i Bibeln finns ju upprepade berättelser för att människan vänder den här tillbedjan mot sig själv. Och här måste, tror jag, teologiskt uppgifta. Man behöver bara gå till Hollywood för att se det. Ja, men precis. Eller liksom, ta församlingar, vi kan tillbe våra egna metoder, vi kan tillbe vår egen verksamhet, vi kan börja tillbe pastorer istället för vi ser... Eller hela rörelsen. Man blir liksom, vi sätter upp, vi skapar hela tiden avgudar. Och det här som... teologisk uppgift är att rikta kyrkans tillbedjan mot den treenige guden. Mm. Det tror jag är liksom... Mm. Är detta teologins själva grund, tycker du? Väsen? Ja, alltså jag vill... Ja, om du frågar mig så är svaret ja. Mm. Mm. David, vad säger du? Alltså, varför börjar du läsa teologi? Du har hållit på i Cambridge och det är inte så dåligt, får man ju säga. Alltså, det... Jag började personligen, det var ju mer som en slump nästan. Jag är frälst, jag tror på slumpen. Ja, det är inte så. Nej, men jag började, det fanns naturligtvis ett allmänt intresse. Mm. Och så jag började läsa mer bara några kurser utav intresse. Då. Mm. Jag var verksam inom mission och så vidare, så att jag tyckte det var intressant. Och sen fastnade jag för det. Levde du behovet kanske? Inte från början så mycket faktiskt, men det gjorde jag efter att jag började läsa. Då insåg jag att jag verkligen behöver detta. Jag menar, en av sakerna som jag tror inte många tänker på, det är ju att alla, även de som är väldigt negativa mot teologi, men särskilt inom karismatiska pinskarismatiska kristendomen, har ju funnits väldigt mycket frågor, som du säger, och lite skepticism mot det. Jag menar, poängen är att alla håller på med teologi, va? Även karismatiker. Va? Vi är alla stöpta och formade i någon form av teologi. Vad menar ni med det? Så jag hoppar in här. Ja, men så är det ju. Som bibelläsare så är man ju på ett sätt teolog. Och som gudstroende. Jo, men alltså man kommer ju alltid till... När man läser texten så är det alltid utifrån sin erfarenhet och sin förförståelse som man läser texten och liksom kommunicerar med den. Och utifrån sin kyrkliga tradition naturligtvis. Man har alltid liksom ett sammanhang där uppfattningar bildas ändå. Du menar att man har glasögon på sig som någon har satt på en? Ja, så är det ju. Man är i smaragdstaden. Man är i smaragdstaden med gröna glasögon. Ja, men man kan väl säga, på det sättet är det liksom det första steget i vidare teologisk reflektion är ju egentligen att inse att man har det. Då. Mm. Så har man ju kommit... De har kommit en bit på vägen. Ja, jag minns för många år sedan när jag hade när jag kom till tro så blev jag fostrad i en väldigt, väldigt stark evangelisk form. Och det var väldigt härligt. Väldigt bra. Jag var med på flera olika läger och så vidare. Och jag studerade Bibeln väldigt noggrant. Skulle vi gå igenom
principer för Jesu lärjungaskap. Och jag tror väl på 10 dagar gick genom Markus evangeliet, alltså väldigt noggrant så här. Efteråt så kom jag på att under dessa dagar så inte en enda gång nämnde vi som ett exempel på lärjungaskap till exempel, eller på Jesu liv och verksamhet, att Jesus botar sjuka. Alltså vi höll på i 10 dagar, vi läste Markus evangeliet varje dag. Vi hade alltså fram och tillbaka och så vidare, och ingen av oss under dessa 10 dagar nämnde det här som en möjlighet att det här skulle kunna vara aktuellt idag. Då har man väl glasögon på sig. Ja. Verkligen. Det är väldigt typiskt det, och särskilt när man pratar med människor som är förordat att ja, vi ska bara läsa Bibeln, bara läsa så, som det står, inte hålla på med så mycket annat runt omkring. Och ändå så är det så att man efter att ha lyssnat på sådana personer ganska snabbt kan placera in var de kommer ifrån. Därför att ingen läser bara Bibeln som det står, utan man har ju lärt sig på något, någonstans hur man läser Bibeln och vad man får, framförallt hur man tolkar saker. Man stoppar in allting i någon form av struktur. Och där är ju den teologiska utbildningen är ju ett redskap. Framförallt att kunna ta ett steg tillbaka och granska sina egna åsikter. Hur har jag kommit fram till det här? Vad är grunden för mig? Vad är grunden för min teologi? För hur jag ser på Gud och så vidare. Så man får ju du får redskap att kunna granska din egen tradition och din egen bakgrund. Men det måste ju bara vara första steget samtidigt. För att, jag menar, det kan ju lätt bli så att utbildningen hela tiden bara blir att man lär sig att förhålla sig kritiskt och man lär sig kanske att genomskåda, men den som genomskådar allt ser inget, så att säga. Man måste ju också, det är kanske de universiteten så att säga i Sverige inte så pigga på er, men man måste också ge ett perspektiv. Alltså teologi är också formation. Det är liksom att forma ett tänkande, som ni var inne på tidigare, jag minns inte vem som sa det, men jo, det var du som sa det, i dialog med kyrkan och den stora traditionen. Här säger du någonting som är intressant. Alltså, du menar med andra ord, är det en viss kritik mot akademisk teologi ändå? Ja, men alltså akademin kan ju kanske inte syssla riktigt med teologin i den mening som kyrkan sysslar. Akademin är en statlig myndighet med de restriktioner som det innebär för hur nära den kan träda vissa konfessioner och så. Kyrkans teologi behöver ju vara någonting annat. Alltså det tror jag, det får vi inte förväxla. Utan kyrkans teologi måste ju vara mitt i det kristna livet, så att säga, som en reflektion över vårt kristna liv och till syfte att göra det här kristna livet mer helgjutet. Ja, om vi tittar på hur det ser ut idag så är det ju en väldigt brottningskamp, alltså en ideologisk brottningskamp om olika teologier, olika sätt att se på Bibeln, olika sätt att se på bön, olika sätt att se på det kristna livet överhuvudtaget. Hur tänker ni som teologer där? Vad är er uppgift i denna ändå ganska starka sekularisering som pågår just nu? Är den ett hot, är den en möjlighet eller är det spelar ingen roll? Ja, okej då. Nej, men jag tror att sekulariseringen sätter ju... vi är så vana att tänka på att vi är fria och tidigare i historien har man varit bundna. Man har varit bundna under kungen, man har varit bundna under hierarkier och sådana saker. Men ingen period i historien har liksom överheten, hur vi nu definierar liksom eliten i samhället, haft möjlighet att påverka samhället i den grad som det har nu genom det mediala trycket, det kommersiella trycket som vi hela tiden är utsatta för. Så du säger det, alltså att vi idag är mer påverkade än vad vi någonsin har varit. Det där var intressant. Av så att säga en sektor. Och det är därför det som är så viktigt med den teologiska reflektionen, så att säga. För det blir ett sätt, alltså när vi har en oartikulerad, omedveten teologisk teologi, då riskerar den vara en reflektion av världens sätt att tänka. Den riskerar att vara... Ska vi ta det en gång till för den som kanske aldrig har hört det här för? Men det här är väldigt bra. Alltså, vad du menar är att man har en slags bara omedveten tro. Man läser Bibeln och ber och så vidare. Och sen så tänker man... Man ser inte att den som har gett mig mina glasögon är kanske inte den församling där jag går en timme i veckan. Utan det kanske är det samhälle där jag lever 147 timmar av veckan i övrigt. Och det är det här vi måste bli uppmärksamma på. Det här som den teologiska reflektionen kommer in. Att, liksom, att avslöja, så att säga... det bedrägliga och att upplyfta, så att säga, det sanna. Att vi kanske läser det vi vill läsa. Att vi plockar speciella versar som vi tycker är jättebra, passar oss precis. Att vi undviker andra versar, andra bibelsammanhang som är väldigt krångliga och utmanar oss. Är det så du menar? Ja. Och det här är väl ett problem, visst är det? Ja. Och då behöver man bli medveten om det. Men vad hamnar det sen då? Behöver man inte vara en trons försvarare?
Absolut, det tror jag. Och det är väl en del av orsaken bakom sekulariseringen. Alltså att troende har dragit sig tillbaka från att vara en försvarare i tron i världen i stort och i samhället. Och att man liksom har separerat sig för mycket och bildat sin egen kultur. Därmed har man ghetto. Ja, precis. Och då har man bidragit dels till en sekularisering av samhället i stort. Sen så tror jag ska ta det här igen, för det var stora saker på en gång. Så vad säger du alltså? Genom att dra sig undan? Ja, jag tror att vi allt för mycket har liksom delat upp tillvaron i olika enheter. Där liksom församlingen och gudslivet och gudsrike bara blir en liten enhet ibland alla andra enheter i samhället. Och där är vi, och det är jättehärligt. Där är vi, och det är vårt område. Ja. Ja. Och de andra får göra vad de helst de vill. Liksom. Ja. Och det är liksom egentligen så, jag menar teologi, om vi använder liksom den termen då, så det har ju någonting att säga om varje område av mänskligt liv, eftersom det är läran om Gud som sagt, och jag menar Gud är, oj, min fara. Gud är, jag menar, skaparna och upphovet till liksom hela universum, vare sig det är idrott eller politik eller kultur eller någonting, så har Gud och därmed församlingen någonting att säga. Och vi är kanske som då, inte minst väckelserörelsen, har varit för snäva. Va? Ja, det tror jag. Specialiserat oss för mycket. Idag finns det ju försök till församlingsplanteringar. Nya församlingar växer upp och så vidare. Om man talar med dem, och en del är väldigt duktiga på detta, så hör man ofta säga, men jag har inte tid med det här. Va? Jag sitter och tänker på de här grejerna. Vi måste ut och göra lärjungar, måste ut och vinna människor, måste bygga Guds rike, måste starta församlingar. Mm. Vad svarar du, David, när en kille säger så? Ja, nej men alltså det grundläggande svar att det är samma svar som man ger till någon som jobbar inom något hantverk, om man säger så, att man behöver ha kunskap om det man jobbar med. Och jag menar, det som Henrik var inne på, att teologi är ju verkligen något som influerar allting hela livet, allting i livet. Teologi är på det sättet väldigt brett. Det är väldigt intressant att man presenterar sig som teolog, så får du, jag tror det är ingen så att säga, titel som kan ge dig så många frågor, därför att då får du kan få frågor mellan allt mellan himmel och jord, därför att allt är teologi på ett sätt, va? Och det är väldigt viktigt. Man kan tänka, man jobbar som församlingsplanterare, att jag jobbar inte med de här frågorna, jag kanske inte håller på att undervisa eller behöver gå så djupt, men treenigheten, ja. Nej, men det är ändå liksom jag tror ju, alltså alla som jobbar du med församlingsplanteringar, jobbar du som pastor, som ledare, så behöver du någon form av teologisk utbildning. Man utgår ju ändå från frågorna. Alltså, även om man inte jobbar med dem, så är det liksom själva grunden som man står på. Så det influerar ju hela verksamheten, hela arbetet, vare sig man vill eller inte. Så vad jag tror, det är det reflekteras i vad jag gör. Ja. Mm. Men det är alltid det, så. Är det, det är ju liksom det som är slutstationen, är ju ändå alltid det vi gör. Men slutstationen är ju inte våra glubbererier runt treenigheter i någon dammig bok, va? Utan det är där mötet sker med individer, med världen, det är där frukten av det kommer ut, va? Det är ju aldrig i själva studien är ju inte frukten, utan det möts ju där sen i församlingsplanterandet, i mötet med den enskilde i själavården eller vad man nu gör. Och så varje fartyg måste ha en köl, va? Ja. Och det måste finnas en stabilitet. Och samtidigt måste integration, även om vi är i Kristi kropp och att vi kan liksom så här avskilja eller avdela några åt att liksom ägna sig åt reflektionen i särskild grad, så måste även där, och det har vi nog varit dåliga på, alltså inom liksom teologiskt skrået, att vi just har bildat ett skrå, alltså att det har blivit liksom specialister. Ja, precis. Och att det inte har fått liksom vara en integrerad del av församlingsverksamhet och församlingslivet. Så fackteologi i den bemärkelsen kan bli för specialiserat. Mm, det kan bli lämnade församlingslivet. Ja, det kan främst bli för skilt ifrån, så att säga, det konkreta. Alltså, teologen måste ju alltid tjäna kyrkan. Mm. Men kyrkan vill inte heller alltid ha teologen som tjänare. Så det sätter oss i ett svårt... Om teologen är en sanningssägare, så blir den ju profetisk. Mm. Men om det finns ju exempel på tvärtom också. Att det här kan vi inte tro på. Det här är bara mossigheter. Det här är sånt som man tror på förr. Vi måste förnya. Så där har vi inte en stor utmaning där. Ja. Teologer har förlett kyrkan också. Ja. Så är det. Så då har ju ni ett speciellt ansvar... Mm. Ja, men jag går tillbaka. Teologi måste alltid, som jag säger, ske inom kontexten av kyrkan och även i dialog med kyrkan. Det funkar absolut inte med teologer som så att säga, bryter sig ut och gör sin egen grej. Va? Utan, det behöver alltid ske
Och alla är teologer, men alla som jobbar inom kyrkan, alla pastorer, präster, men vi är alla teologer på ett eller annat sätt. Va? Och det är det. Och där behöver även akademiska teologer och fackteologer behöver finnas i det samtalet hela behövs tiden. Behövs det den här typen av teologer för framtiden? För att kyrkan ska överleva? Ja, alltså den här typen av teologer, alltså du menar... Ja, alltså, ja, jag pekar på en tid. Utan det som David beskrev här, alltså en som lever i församlingen, i kyrkan, som ber, som har ett liv med Jesus Kristus och som tar olika frågor som människor har på allvar, alltså, och tänker framåt, tänker ett steg till kanske. Mm. Jo, men det tror jag absolut. Alltså, kyrkan måste finnas på alla områden. Vi kan inte lämna liksom huvudet åt liksom världens tänkare och dagstidningstyckare och dem att liksom formulera våra tankar, utan vi måste ha en egen reflektion som så att säga stärker också vårt liksom vårt intellektuella liv, om vi så vill, alltså den aspekten av vår tillvaro. Till sist då, vad säger du, Henrik? Ja, jag tror, om man säger att det behövs teologer och behövs teologisk utbildning, så tror jag det kanske behövs mer än någonsin idag, därför att samhället är sådant att en pastor eller, och nu pratar jag inte bara alltså om specialiserade teologer, utan folk som gör tjänst i Guds rike på olika sätt, pastorer och andra predikanter. Jag tror att det mer än någonsin behövs utbildning, därför att samhället sätter sån press på församlingen och det är såna krav i samhället i stort. Och vi måste kunna ge själ för det hopp som bor i oss. Ja. Ja. Vi ska kunna prata mycket mer. Det här är bara början, men tyvärr så har det här tagit slut. Pang, så gick den här tiden väldigt fort. Underbart att ha er. Tack ska ni ha. Tack för att du kom. Tack så mycket. Tack. Jesus säger i bergspredikan: be och ni ska få, sök och ni ska finna, bulta och dörren ska öppnas för er. Till var och en som ber, och det är vad vi ska göra nu, han får. Och den som söker, han finner, och för den som bultar ska dörren öppnas. Och om det är så att vi inte riktigt tror på det, så säger Jesus: vem bland er ger sin son en sten när han ber om bröd? Eller en orm när han ber om en fisk? Om ni som onda förstår att ge era barn goda gåvor, hur mycket mer ska då er fader i himlen inte ge gott åt dem som ber honom om det? Så Jesus är väldigt tydlig gång på gång, inte bara om att vi ska be, utan att Gud vill ge bönesvar. Så vi ska be nu, vi har fått in många bönämnen, och du som sitter där ute och kanske just nu har kommit in i programmet, du kanske inte ens är bekännande kristen eller vet vad vi riktigt pratar om, men någonstans vet du, för det vet alla människor, att man kan be till Gud. Du kan bara vara med oss och be nu, och be i namnet Jesus, för vi ber i det namn som är över alla andra namn. Har du speciellt bönämne, så ring. Ring in ända fram till 11 ikväll, eller ring på telefonsvararen 018 489 8008, 018 489 8008. Då ber vi för de här bönämnena. Det är: be för min mor Assa, att hon blir helad från bältros. Be för min son, att han blir av med sina magsmärtor som förstör hans livslust. Be för mitt barn som har anorexia, hon är sämre. Be att vi orkar ta emot vår son när han kommer hem från behandlingshemmet. Be för Lotta som har svår cancer. Be för en ung kvinna vars pojkvän omkommit i en arbetsolycka. Så det är allvarliga saker. Det är förfärligt när man råkar ut för det här, men det finns en Gud som både tröstar, styrker, leder och som också gör under och mirakler. Herre Jesus Kristus, vi ber om under. Vi ber om din närvaro i varje människas liv som är nämnd i alla dessa bönämnen som har kommit in. Och vi ber också Jesus att du griper in och gör under. Du är en Gud som botar de sjuka. Jesus, vi ber för läkedom, Herre. I Jesu namn står vi emot cancer. I Jesu Kristi Nazarens namn så står vi emot denna anorexia. Vi näpser den i Jesu namn. Och vi begär läkedom, Herre. Hälsa och krafter, upprättelse. Och livslusten kommer tillbaka, Herre. Ber om styrka i sorg och tröst i sorgen, Herre. Kom heliga ande, kom heliga ande, kom heliga ande och rör var och en. Och du som är där ute, Jesus Kristus älskar dig. Jesus Kristus
vill beröra dig. Jesus Kristus vill hjälpa dig. Han vill vara din och min frälsare. Han vill vara din och min läkare. Och han är underbar, ljuvlig och kärleksfull. Det var allt som vi hade här ikväll, och alldeles strax nu så ska du få lyssna på Samuel Hector igen. Men innan dess, lev med Herren i sommar. Gå inte bort från honom under sommaren, utan gå i frid. Tjäna honom med glädje. Låt honom leda dig varje dag. På söndagarna, även under sommartiden, gå till kyrkan. Gud välsigne dig. Välkomna till kväll med Ulf Ekman. Vi har ett fullspäckat program här ikväll. En sån här sak som jag tror vare sig du eller jag någonsin kommer glömma, det var ju när alla dessa 20 000 förra året gick ner på knä och bad tillsammans. Mm. Och det finns så mycket att göra. Varje fredag är vi på fängelse och vi är med barnen i slummen, och hjärta för hjärta så får människor tag på Jesus. Mm. Så vi behöver verkligen mer förböner. Mer förbön. Och längst ner i botten, Sverige. Skvalpa Sverige. Och hur mycket? 8%. 8% som tycker religion är viktigt. Som tycker religion är viktigt. Det är då ett sätt att mäta sekularisering, alltså att vi är en kultur som lever väldigt mycket för det som är här och nu. Jag tror att de är så sargade och så misstänksamma, farit så väldigt illa relationer. Speciellt i destruktiva relationer. Och det är det bästa som finns när man får föra någon till Jesus. Då vi bad om ett mirakel, vi gjorde det här. Sen när jag hade sövt honom och väckte honom, då frågade han, han tittade upp så här. Sen sa han, is my foot there, sa han. Och tittade på, då sa jag, yes, sa jag till honom. I love you, sa han. I went back next week to the same place.
And what happened? I was waiting. I heard only one word. Jesus died for you. Wow. And I was more than convinced to say, you are my God, you are my Savior. Ska man säga att jag upptäckte när vi hade tagit emot nattvarden att jag gick tillbaka ner att jag var frisk. Och det kom energi och glädje och styrka. Jag kunde liksom så här, jag hade så svag i händerna och bara, ja, så, så du gick fram sjuk och gick därifrån frisk? Ja. Fantastiskt. Vi kan inte lita bara på att politiker ska komma till rätt beslut här, utan vi måste agera själv. Här måste kyrkor, föreningar, organisationer måste börja och se att det är deras ansvar. Då ifrågasätter man kvinnans rätt till att ta abort, och då blir det liksom, det är inte riktigt det. Jag tycker att man ska kunna diskutera frågan när ett liv är ett liv utan att man kommer in i matematiska exerciser om veckor hit och dit. Det finns ingen naturlig brytpunkt där du kan säga att här var det människa, här var det inte en människa. Det finns inget hopp här. Nej, utan vi låter tekniken avgöra. Och vi kallar det för att man inte är livsduglig. Det är lite märkligt just nu i samhället när man lyfter fram människor med Downs syndrom. Det blir svårt med nyrekryteringen till Glada Hudik om 20 år. För då kommer det inte att finnas några att rekrytera. Så att vi borde verkligen resa oss som en man och säga att det här är skam att det sker i Sverige. Och när vi börjar tappa yttrandefriheten, då tappar vi grunden för alla andra friheter. Religionsfrihet, pressfrihet, mötesfrihet, politisk frihet. Folk som har gått från islam och mött Jesus och blivit kristna, de blir hotade på livet, va? Så det är grejer som är helt otänkbara i en demokratisk samhälle. Det är en väldigt obalanserad syn på det hela i deras journalistiska teknik. Du vet ju hela världen om att Frälsningsarmén läser Bibeln och följer vissa klassiska kristna normer eller äktenskap. Så det behöver man inte smygfilma om. Civilsamhället tycker jag är oerhört viktigt, att solidaritet är vad man gör människa till människa, så att säga. Och då tror jag att liberaler har mycket att lära sig av just den kristna moralen och värderingarna, hur man beter sig som fria människor mot varandra. Bilden av dig finns en kvar, hur jag än vänder mig. Bilden av dig, bilden av dig. Står man inför en samling ungdomar, ser man dem på utsidan och ställer frågan, då säger ju alla att de mår bra, de är hur coola som helst och man har vad man behöver och så vidare. Men i de här anonyma undersökningarna som hela tiden presenteras, så är det en helt annan bild. Det finns ju uppemot 600 000, kanske uppemot 1 miljon missbrukare idag. Det sa de i radion förresten nyligen, att Sverige var det land i Europa som hade svårast situation med alkoholister. Det kostar 150 miljarder om året i Sverige. Ja. 150 miljarder? Miljarder, ja. Ja. Och när de sociala skyddsnäten som naturligt ska finnas i samhället bryts sönder, så är det viktigt också att vi som kyrkor finns där och kan gripa in. Tillhör all makt, all ära, ditt är väldet och härligheten. Du är värdig vårt hjärtas lovsång, vi bekänner dig. För gemene man och för oss här kan det vara som en akademisk diskussion. Vi talar om antisemitism som företeelse och så vidare. För mig är det liv eller död, därför att antisemitism genom tiderna har lett till så fruktansvärda saker. Att de överlevande vittnar nu om att så här illa som de upplever att det är i Sverige just nu, 2010-2011, har de inte upplevt sedan de kom till Sverige. Vi måste ju faktiskt engagera oss i det. Vi måste resa oss upp och säga, så kan vi inte ha det. Ingen ska leva i Sverige och behöva känna den fruktan och den oron. 1942 så tog man alla barn som var under 10 år. Och jag såg det från fönstret.
hur man kastade de barn. Det låg på flaken, bilflaken, låg det massor med barn som grät och skrek. Och det var Gestapo i överdragskläder. De ville inte smutsa ner sig. Men minnet är ju kvar. Och gråten som man hörde där på den, det är ju också kvar på något sätt. Vi är med katastrofer olika slag, tsunami, skilsmässor, död. När sorg drabbar oss, vad är det vi gör? Vi fattar pennan eller vi läser. Liksom. Ja. Därför att vi vill känna oss mindre ensamma. Och eller vi ropar bara rakt ut. Ja, eller gapar och skriker. Formulera någonting. Ja. Ja. Men det är bara genom hans sår som vi kan bli läkta. Och det är hans sår vi ska peka till. Va? För hans sår ger läkedom. Våra sår bara sårar och förstör. Och det är det som är så underbart med Jesus. Att han vill hela oss och läka oss och ta oss igenom. Så vi kommer ut på andra sidan. Så du märkte att de backade där? Alltså att de gick undan så jag kunde gå fram. Och jag bad för barnet att det skulle komma liv tillbaka. Ja. Och då hade det gått 15 minuter. Det står alltså i journalen att pojken började. För då, när du bad för honom, då hostade han till och började andas. Ja. Oj, ja. Ja. Vad blir det för låtar? Ja, det var Dylan, Donovan, you name it, allt det här. Yeah. Ja, jag visst. Ja. Jag får lite mer respekt för dig. You go, man. Ja. Och kände jag det här att den ena foten framför den andra. Oj. Och sen satte jag mig inte tillbaka i rullstolen. Jesus är hela tiden. Ja, det räcker. Tack ska du ha, Laila. Sitt kvar så länge. Underbart. Du får gå i frid och du får tjäna Herren i glädje utan fruktan i alla dina livsdagar och på söndag gå till kyrkan. Ja, jag har precis nu skrivit färdigt den första delen av mina memoarer och först tänkte jag skriva en bok. Men så kände jag att det går inte. Vi har varit med om alldeles för mycket. Och Livets Ord har arbetat på så många olika platser med så många olika saker och mött så många olika reaktioner. Så att försöka beskriva det i en bok, det går inte. Så jag ska försöka skriva fyra böcker. Den första kommer nu och den handlar om, alltså den går från min födelse då helt naturligt och fram till 1983 som är när vi börjar Livets Ord. Och då kan man tänka att ska hela första handla om innan vi börjar. Men då det är så mycket som i mitt liv blir formerat då. Och därför så, och då kan jag gå tillbaka och förklara därför att jag är ganska säker på att väldigt många som tittar på Livets Ord har ögonblicksbilder. Och de tänker att Livets Ord är si, Livets Ord är så. Va? Men det är ju så med var och en av oss att vi påverkar av vår bakgrund, vi influerar. Gud har använt vår bakgrund, våra erfarenheter. Och därför så är det mycket tid om uppväxten och lite äventyr jag med om där, om tonårstiden som är ganska bullrig och sen då frälsningen som är väldigt dramatisk. Och därför så den täcker cirka 300 sidor och det var väldigt roligt att skriva den, väldigt roligt. Jag tror att den här boken kan vem som helst läsa. Jag tror att det inte minst icke-kristna människor kan läsa den här med behållning. Det handlar om en ung människa, en ung man i en väldigt specifik tid som jag beskriver ganska ingående. Nämligen 60-talet. Oroliga åren från 60-talets mitt och framåt. Som går ifrån 50-talets lugna, trygga alltså framgångssaga i svensk industrialism. In i det här med modsen och hippies och upproren och politiska radikaliseringen och snurret som var i slutet av 60-talet och början av 70-talet. Så allt det här beskriver jag ganska ingående. Och det är i allt detta som jag finner Jesus, trots att jag inte själv vill egentligen, om man ska vara ärlig. Utan han söker upp mig. Och det blir så radikalt brott då med alla mina kompisar och allt det här. Så det är ganska spännande att läsa, tror jag. Och det är mycket detaljer, många människor. En del kända, andra mindre kända. Och jag tror vem som helst kommer känna igen sig i en stycke svensk, dramatisk svensk nutidshistoria.